Skottsunda i Uppsala en sommarkväll. Sju kvinnor har samlats. Några har lämnat barnen hemma för att träffas och för att lära sig cykla. Det är många som cyklar, så vi vill inte vara avundsjuka. Jag tycker att det är roligt och träning, det är bra träning. Jag håller i. Och sen bromsar. Nej, nej, bakåt. Så, så ja. Vi älskar att cykla själva och då vill vi att alla andra också ska kunna cykla. Det är fyra Uppsalabor inom cykelfrämjandet som ideellt och helt på eget initiativ håller i kursen. Vi försökte kontakta kommunen på olika sätt för att få något stöd och så, men vi hittade inget direkt. Och flera av kvinnorna berättar att cykla ofta krävs för att få jobb, till exempel inom hemtjänsten. Jag letade och frågade många personer att det finns kurs, cykelkurs. Men vi har tur, det var första kursen som jag fick tur att anmäla mig. Jag tycker att det ska finnas hela tiden.